Vloggen! Tjena! Norska pojkar. Norska göttar. Hur mår ni? Vi är bra, vi är idag miniversion av er. Så vi ska ut och käga lite. Ni måste festa lite hårdare i så fall. Måste gå, gå, gå. Raggen måste gå, måste gå. Raggen måste gå, måste gå. Raggen måste ju alltid gå. Kom igen nu Per. Nu kör vi. Vilken ballen! Hej ja, ballen! Det är helt fantastiskt kul att vara här på Skolsalt i Söderhamn. Alltså. Jag har sett så mycket klipp på internet härifrån. Det ser så fett ut här igen. Det ser så fett ut här igen. Jag vill åka skeva på fredag. Och jag vill ha en lång burk i varje hand. Känna hur det vinglar i bena. Vi höjer våra glas för Svealand. Snabb piss bara. Fan vad kul om det är elstängs. Yes. Jag känner press nu. Det är alltså en korvvåffla. Det är en korv där inuti, så den är våfflar runt. Rostad lök, majo, senap. Det var bra. Det var mycket godare än buffé. Han tar bara toppen. Det här ska jag laga hemma. Det gör du det. Tänk mig att göra det här till barnen. Då gör man ju. Jag kommer inte orka hoppa på scenen, men helvete, det kommer vara värt det. I skogen finns det älg. Svälj. Jag vill ha dig i mitt älgivet. I Borlänge. Nu ringer det. Jag vill åka schema på fredag. Och jag vill ha en lång burk i varje hand. Känna hur det vinglar i bena. Vi har ju våra glas för Svealand. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Jag är en enkel man på cirka 100 kilogram. Det enda jag behöver är supa, sova, sex och likes. Kom ta mig härifrån så svävar vi på rosa mån. Att vara sig själv. Yeah! Nu kommer jag med det. Det är ass. Är det ass? Jajamän. Okej, okay, nu. Jajamän. Är det inte så här man gör? Ja, för att vara gitarrist. Väldigt bra. Åh, det där var ju inte... För att vara basist, 10 av 10. Kolla här då. Visa hur man kan göra då. Kaffe under backen. Men din, du, den är snyggare. Men jag kan inte göra det här. Och sen avslutar jag med en sån här. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj
pass, kröka tills jag vaknar upp på snuten eller inne på akuten. Vill ha fullt pass, känner mig så rastlös. När ska vi gå ut? Ikväll ska vi skåla, sjunga som Carola. Facka ut totalt som vi går på anabola. Baren ska vi råna, rom och Coca-Cola. Vakten kollar snett, han ser rött. Fråga mig om jag känner några på den här då. Ja. Jag känner han. Hej, ja. Känner henne inte så bra, men jag har sagt hej till henne. Henne såg jag när vi var på YouTube. Och den här vet jag inte vem det är. Och han har prankat mig. Han har prankat dig och en dansare. Hej! Oj, oj, oj. Vet du vad jag sa precis innan du knackade på? Nej. Att det luktar väldigt gott här i rummet. Det är vaniljdoftljus, ja. Så här typ Ikea eller något. Det är min favorit. Syns vi i logen. Vi sitter nere. Hej. Hej. Hi, Max. Speed ramp. Ja. Tjena. Den första är så jävla god. Jag har haft ett sånt jävla, sån jävla natt. Och Pettersson. Det har varit trångt. Björnkramar och sked. Skedelux. Nej, nej. Vi lägger de två bjässarna i samma säng. Det blir bra. Nu blir det lite frulle, va? Det är bra mörkt. Det är riktigt bra mörkt. Jag är inte med. Du är kanske bättre. Ja, det är också en himla ställd. Tack så jättemycket. Det är hiphop att det ska vara lite baggy. Exakt, exakt. Nej, men ställningen so far. Johan leder ju överlägset. Vadå överlägset? Överlägset. Ett slag är mer. Nej, lugn. Ett slag är mycket i den här sporten. Johan. Johan. Nu är det sista hålet för idag, va? Simon leder. Skulle det vara otroligt tråkigt om du schabblade bort det här på sista hålet nu. Vi ska bara räkna scoren också. Det kanske inte är säkert. Det är 100% säkert. Ja. Det kan jag lova. Ja. Ja, grattis Simon. Stor applåd. Väl kämpat. Ja, bra. Johan har jobbat med oss i ett år. På heltid. Varje dag har han behövt dras med dessa två riksfyllon. Så det är sista dagen idag. Och det måste vi fira lite ju. Ja. Supa ner Johan kanske. Och kolla, så har Johan klätt upp sig så här. Så sjukt stilig alltså. Måste göra ut med stil, känner jag. Får köra ett så här bildspel i svart och vitt. Ja. Har du sett på Toast Skagen? Det är som en touch av himlen. Toast Skagen, har jag alltid sagt, är som en försmak på när man kommer till himlen. Det var den faktiskt, på riktigt. Ja. Synd att han inte kan äta den. Jävla svin. Det är ett tidigt gig här. Så det har redan börjat fylla på med folk. Klockan är, vad är klockan? 7 typ. Vi ska köra 21.30. Det är otroligt andfådd. 7 tror jag. Andfådd. Ja, det blir så. När man lever som en jävla MC-knutte. Jag vill ha en tavla på det. En hel tavla. Det blir så när man lever som en jävla MC-knutte. Ja, nu tänkte jag faktiskt gå ner och ta ett snabbt bad. Det vill jag med på. Kan man bada i kalsong? Det tror jag är högst förbjudet. Okej. Okay. Tror du det? Ja. Så jag blir extremt äcklad om du badar i kalsong. Jag har sett värre i Bårdängen när jag gör. Får du fan ta ett par rena kalsonger?
Det är inte dina jävla svettlökskalsonger. Det här är inte mina svettlökskalsonger, det här är mina... Fan, vad äcklig du är! Nu kör vi! Cancel, rewind! Kör vi! Go time, show time! Ja. Kaptenen lämnar alltid skutan sist, som jag brukar säga. Nu kör vi! Okej, gissa ölen då. Är det någon som bettar emot om jag säger Norrlands? Vi har redan kollat. Så fint. Så jävla vackert. Kolla här, långburksvatten. Jävlar. Mycket bra. Det blir middag, mycket mat. Simon. Är Jämtland Norrland? Nej. Är det inte? Är vi inte Norrland? Eller, jo, Norrland är vi. Ja, vi är Norrland. Men Jämtland och Norrland är inte bol. Har du kollat på senaste vloggen? Ja. Aha, då kan du den här redan. Hur säger man nej i Norrland? Det där är... Ja, det var ju rätt. Jävla paff jag blev. Du började den fel. Du var så snabb. Du började den fel. Det säger man ja för Norrland. Ja, exakt. Just det, så. Fan, nu följer jag på eget grepp.